Er det du som er Robin? Ja. Nej, släpp mig! Hej. Hej. Kan jag hjälpa dig med något? Jag letar efter böcker om döden. Jag vill visa dig en grej. Jag har hittat en massa information. Om döden och sånt. Och hur man gör när någon är död. Jag tänkte att vi kunde prova en del grejer som det står här. I den här till exempel står det att Egypten... Men pappa är redan död. Jo, men du är ledsen. Det betyder att du sörjer. Och det är det vi ska göra någonting åt.